Hej, mitt namn är Anders Bergström och jag arbetar som policysamordnare på Föreningen Norden med ansvar för policyområde utbildning inom EUs Östersjöstrategi. Och det här uppdraget det har jag haft sedan 2013 och arbetar närmast heltid med dessa makroregionala strategier. Jag kommer nu och göra en kort introduktion till strategin eftersom jag dessvärre inte har möjlighet att vara med er idag. Men ni är väldigt välkomna också att återkomma till mig med frågor efter den här presentationen om det är någonting som ni undrar över. Då så ska jag börja med att visa presentationen. Och jag brukar börja med de här vackra bilderna över vår Östersjöregion, för den är ju mycket större än just själva den här sjön som vi har gemensamt. Den sträcker sig faktiskt ända från Reykjavik, som ni ser uppe till vänster, ner till Narva, gränsen mellan Ryssland och Estland. Och sen så från norr, upp från Nordkap, och den här vackra byggnaden ni ser ner till vänster, det är Krakow. Så det är en stor region som omfattar ungefär 100 miljoner invånare. Det finns idag fyra stycken makroregionala strategier. Och våran i den här regionen är den äldsta. Den kom till under det svenska ordförandeskapet i EU 2009 på ett initiativ just utav Sverige. Och därefter så har vi också fått en Donaustrategi, vi har en Adriatisk-Jonisk och vi har också en Alpin strategi. Och det finns diskussioner om att även utöka detta så att man kanske kan tänka sig i en framtid att vi också får en Atlantstrategi och också en Nordsjöstrategi. Jag tänkte försöka besvara då tre frågor och den första frågan är ju varför behöver man då dessa makroregionala strategier? Och bakgrunden till det här är ju att våra samhällsutmaningar ofta är komplexa och de kräver mer av samarbete än tidigare. Vi behöver samla resurser, vi behöver jobba tvärsektoriellt, lokalt, regionalt, nationellt men även transnationellt. Och det här handlar ju om att vi behöver samla kompetens i Europa. Det handlar inte bara om att vi skickar pengar mellan varandra i våra program, utan vi måste också ha ett mycket närmare samarbete. Och det som det här också handlar om, det är ju att vi måste jobba mycket mer uthålligt och långsiktigt. Alla ni som känner ju projektarbete vet ju att det är ofta det är 3 år, det är ett begränsat partnerskap som arbetar med detta. Det finns ju många fördelar med det, men tanken med det här, de makroregionala strategierna, det är alltså att man bygger långsiktiga samarbetsstrukturer. Samtidigt som man gör det så måste man ju också vara beredd på att ha flexibilitet, att snabbt kunna anpassa sig till nya förutsättningar, som till exempel kriget nu i Ukraina, som vi haft tidigare pandemin, som flyktingkrisen 2015, från Syrien och så vidare. Det som också kännetecknar de här strategierna, det är ju att olika grupper av aktörer behöver engageras. För att hantera dessa komplexa samhällsutmaningar så behöver vi vara många som tillsammans bidrar med olika perspektiv, olika kompetenser, civilsamhället, näringslivet och så vidare. Och det handlar inte bara om att bidra med kompetens, utan det handlar ju också om att i de här strategierna bygga in policypåverkan. Det vill säga man redan från början också bjuder in att ha med politiker, ha med olika aktörer som kan påverka en förändring, till exempel fackföreningar och vi pratar om arbetsmarknadspolitiken och så vidare. Så att flera behöver samlas för gemensam utveckling. Och som jag var inne på, ett enstaka projekt räcker inte. Man måste jobba mycket mer långsiktigt och ha större, så att säga, containrar för att kunna arbeta med det här. Fler människor kan vara tillsammans och arbeta, fler organisationer och myndigheter. Det som också karaktäriserar de här strategierna, det är att man tittar på olika former utav samarbete. Man talar ju ofta om samskapande i Sverige.
co-creation på engelska. Och detta är ju nödvändigt om man ska ha många aktörer från olika typer av organisationer och myndigheter samlade. Man måste ha ett effektivt lärande och man måste jobba med att utveckla då lösningar på ett effektivt sätt. Ja, jag hoppas att jag svarar på några av de här varför-frågorna nu. Då kommer vi in lite mer på hur funkar det här i praktiken? Hur gör man? Ja, det som vi har utvecklat inom Östersjöregionen det är att vi har jobbat och arbetat med så här flaggskepp som vi talar om. Då ska vi inte blanda ut det här med flaggskeppsprojekt utan det här är just de här containerna, de här stora samverkansplattformarna skulle man kunna också säga på svenska som på engelska oftast översätts till policy action processes eller som kanske har hört mer av senare tid, missions. Och det är egentligen samma sak, de här tre begreppen. Och vad är då ett flaggskepp? Vad är det här för någonting? Ja, det kan man säga ett hem för olika typer av projekt. Man samlar projekt, aktörer som kommer med sina egna projekt så att säga i en sån här samverkansplattform. Man kan ha ett Interreg-projekt, man kan ha ett ESF-projekt, man kan ha ett Erasmus+, beroende på vilken tematik man arbetar med. Och detta blir så att säga en gemensam samverkansplattform där dessa projekt kan mötas. Arbetsformerna i den här plattformen är ganska varierade. Det är både att man arrangerar erfarenhetsutbyte genom exempelvis studiebesök. Man säger den lägsta nivån av en samarbete. Att man har strukturerade studiebesök regelbundet. Och under pandemin har det även varit online studiebesök. Sen organiserar man seminarier. Och sen om man fortsätter upp på den här stegen så jobbar man sedan i sina arbetsgrupper med policydialog, ta fram olika policies och policy briefs, rekommendationer för förändrad politik i de här samverkansprocesserna. Det som också kännetecknar de här flaggskeppen är att man har en flaggskeppsledare som koordinerar. Och det här är ju en institution eller organisation som har ett långsiktigt engagemang för den tematik som flaggskeppet arbetar med. Så det är alltså en organisation som så att säga, äger problemställningen. Och oavsett projektmedel eller ej har ett ansvar för att genomföra det här arbetet. Så det finns inget naturligt slut på ett flaggskepp. Utan det här är ju komplexa frågor som inte på något sätt man kan säga löser sig på kanske 5 år eller 10 år. Man måste jobba långsiktigt med dem. Så här kan man då säga att flaggskepp är ju det som gör att de här makroregionala strategierna skiljer sig från EU-program. För det är ju väldigt många som också frågar sig, men vad är skillnaden på Interregs Östersjöprogram och Interreg, eller EUs strategi för Östersjöregionen? Och det är just det att vi arbetar på ett annat sätt. Vi jobbar långsiktigt, vi jobbar med att integrera olika aktörer i gemensam utveckling. Vi jobbar med ett brett, stort antal olika utmaningar jämfört med program som har ett mer avgränsat uppdrag med avgränsade resurser, avgränsade partnerskap i enstaka projekt. Men det här betyder ju att vi också samarbetar väldigt nära Interreg Östersjöprogrammet som är ju en väldigt viktigt finansiellt redskap i vår region. Ja, de här flaggskeppen de levererar ju då på de här insatsområdena som finns i en handlingsplan och där det också finns mål och indikatorer. Jag kommer att komma in lite mer på den här handlingsplanen snart. Och flaggskepp är då att uppfatta som en process som syftar till att nå en viss effekt som svar på en komplex samhällsutmaning som beskrivs i den här handlingsplanen. Och de här tematiska policy action processes har då alltså kapacitet att samla stora grupper av aktörer baserat på flernivåsamverkan. Man engagerar aktörer från olika sektorer och nivåer som medlemmar i dessa flaggskepp. Och flaggskeppen har ju då utvecklats för att leverera den policypåverkan som makroregionala strategier förväntas levereras. Det är så att säga svaret på den handlingsplan som då politiken har tagit fram. Ett exempel på sånt här flaggskepp som finns just inom det sociala området är ju Skog2Work som jag har hört talas om. Och här ser ni också då att de har en egen webbsida och det är också kännetecknar de här flaggskeppen att de har så att säga ett kommunikationsplattform där man kan då läsa mer om vad det är för aktiviteter de har och de
policyrekommendationer de tar fram. Och det här ska då, den här bilden ska då illustrera det här liksom transnationella arbetet som sker i de här grupperna. Där man samlas runt ett bord från olika typer av aktörer från olika länder. Man har en processfacilitator som arbetar med att se till att man når de här rekommendationerna som är avsedda, att man får den här processen att leverera. Och sen har man då oftast omvärldsbevakning. Man har action research, man alltså för in erfarenheter genom en sån här research officer. Det kan vara till exempel till Max Planck, som är ett av våra Planckchef i Berlin, som arbetar med omvärldsbevakningen. Eller Nordens välfärdscenter har vi ett annat som arbetar med detta. Och det som trillar ut och det som kommer som ett exempel då är det här med policyrekommendationer. Det här exemplet kommer just från Policy Area Education som jag arbetar med och handlar om livslångt lärande. Och det är också ett av ESF-finansierade projekten som ni har varit med och finansierat som heter BSLF, Sustainable Working Life. Om vi då zoomar in lite mer på vår egen strategi för Östersjöregionen och tittar på det som är våra styrdokument, det är den här handlingsplanen. Och för er som känner väl EUs maskineri så har den här statusen av ett Staff Working Document. Och sådana här strategi, eller de här handlingsplanerna tas fram i viss regelbundenhet. Faktum är att det här är den fjärde handlingsplanen sedan strategin lanserades 2009. Den togs fram i februari för ett år sedan. Och om vi tittar på styrningen då, hur styrs de här makroregionerna, eller hur styrs vår, ska jag säga, Östersjöstrategi? Ja, ni ser uppe till vänster här att det finns en högnivågrupp. Det är oftast statssekreterare som arbetar med EU-frågorna från alla 27 medlemsländer som samlas. Sen finns då kommissionen. Där hör de här strategierna till Generaldirektoratet för regionalpolitik, DG Regio. Sen om vi tittar på själva makroregionen så är den högsta beslutande nivån nationella koordinatorerna och deras grupp. I Sverige så är det statsrådsberedningen Anna Hagström som är vår nationella koordinator. I de andra länderna i vår region så är det utrikesdepartementen där de här personerna finns. Och det är en person från varje land. Om vi fortsätter ner och tittar ner till vänster så finns det då styrgrupper. Så i varje av de policyområden vi har så har vi då en styrgrupp. För policyområdet utbildning så kommer de från utbildnings- och arbetsmarknadsdepartementen. Så i Sverige så har vi då två stycken som sitter med i den här styrgruppen. Det beror ju lite på hur man organiserar ministerierna, departementen i de olika länderna. Så jag har också exempel på att vi har tre medlemmar. Man också har ett särskilt forskningsdepartement. Så att det här ser lite olika ut. Och det här finns den här styrgruppen då i alla policyområden som är 14 till antalet. Och rollen för styrgrupperna det är ju att vara rådgivare, att vara också beslutande omkring sådana här flaggskepp, om man ska tillsätta ett flaggskepp eller om man ska avsluta ett flaggskepp. Också när man ska revidera handlingsplanen så har de en väldigt viktig roll att se till att säkerställa att man får in synpunkter och den politik som då respektive land vill att man ska arbeta med inom den här makroregionala strategin. Men även som enskilda medlemmar har de också stort ansvar, för det är de som är kontaktpersoner i respektive land som ska säkerställa att om det tas fram en ny strategi i ett land, att den förmedlas in till policysamordnaren och vice versa, att ta emot rekommendationer och se till att de når dit de ska i landet. Till exempel om det är något som handlar om arbetsmarknadsfrågor, att det ska nå ut till arbetsmarknadens parter, om det är något som är på kommunal nivå, att det når ut till kommunerna och så vidare. Sen har det där kugghjulet där i mitten. Där har det policysamordnarna. Vi är då oftast två i varje land. Eller två i varje policyområde från två olika länder ska jag säga. Och vi finns ju då till hands för att i princip jobba med att
på daglig basis genomföra strategin, att vara de som koordinerar strategin. Vi har också viss ersättning från Interregs Östersjöprogram, så att vi är oftast halvtidsfinansierade. Så det är den enda, man kan säga, person som har den här finansieringen då, från kommissionen och via Interreg Östersjöprogrammet. Annars så kännetecknas, och det skulle jag kanske ha nämnt tidigare, strategin av att det är tre nej. Det finns inga nya institutioner, ingen ny lagstiftning och inga nya medel, utan man ska använda befintliga resurser. Vilket ju hela strategin handlar om, att liksom integrera samarbetet i vår myndighet och organisationens ordinarie arbete. Och sen längst ner till höger så ser ni på Sea Strategy Point. Det är en struktur, ett kansli kan man säga, som kommer att inrättas under hösten för att stödja då hela den här styrningsstrukturen då, och bidra till att skapa långsiktighet och vara ett institutionellt minne kan man säga. Om vi tittar upp på strategins områden så ser ni att det finns tre övergripande mål. Det handlar om att jobba med klimat- och miljöfrågorna. CPC handlar alltså inte bara om havet utan generellt om klimat. Vi har också ökat välstånd. Vi har också binda ihop regionen. Och inom de här tre övergripande målen så arbetar vi då i de här 14 policyområdena. Och ni ser att det är education finns uppe till vänster. Och sen så finns det då ytterligare 13. Några av de här har svensk koordinering. Eller svenskar som ingår, förutom PA Education så har vi i PA Bioeconomy, Jordbruksverket, som jobbar med havs- och fiskefrågorna där. Vi har också PA Hazards som havs- och vattenmyndigheten koordinerar. Vi finns också med i ska vi se, PA Secure, där det är MSB som finns med som koordinator. Och vi finns också med i PA Safe Shipping, ska man säga att det handlar om, där då är Sjöfartsverket tillsammans med sina finska kollegor som koordinerar. Om man då zoomar in och tittar på en av de här 14 policyområdena, hur ser de ut då inuti? Ja, man har då oftast tre insatsområden, eller actions. Och varje action har då ett mål och indikator, eller ett antal mål och indikatorer. Och varför är det tre stycken? Ja, det är att man har en tematisk koncentration. Och man har alltså, när man skriver handlingsplanet utgått ifrån, vad är det för mervärde av att samarbeta i Östersjöregionen? Och det är det som har guidat den här, där man har utvecklat handlingsplanen. Och då har man då valt oftast tre områden som man ska arbeta med. Oftast ganska stora områden, men dock. Och sen inom dem så har man då i varierande grad, alla har inte fått flaggskepp på plats, men det sker ett sådant arbete där man utvecklar flaggskepp eller liknande, ska jag säga, processer under varje action. Och i de här då, flaggskeppen då, så finns det då nätverk, jag nämnde tidigare att man blir medlem. Det kan vara som i School to Work som ni såg, ungefär 200 medlemmar, olika organisationer från hela Östersjöregionen. Det är projekt som kommer och går under. Och det finns aktiviteter, jag nämnde studiebesök, seminarier och så vidare. Och hur hänger allt ihop då? Vi tittar då på den här Östersjöregionen och kartan. Ja, vi har ju de här övergripande målen och visionerna som vi arbetar med. Vi jobbar med den gröna omställningen när det gäller EU. Vi jobbar med Agenda 2030 när det gäller Förenta nationerna. Vi jobbar med vår vision 2030 inom Nordiska ministerrådet. Vi har vår EU-strategi för Östersjöregionen. Vi har de olika finansiella programmen, däribland ESF Plus, nu. I medlemsländerna så har vi ju regionala utvecklingsplaner, RUPAR som vi talar om i Sverige. Vi har nationella utvecklingsplaner. Och sen levererar ju då de här programmen som är gula här, olika projekt, som då i sin tur kommunicerar och stödjer genomförandet av strategin. De i sin tur kommunicerar med de här planerna, för vi är alltså integrerade i den regionala och nationella utvecklingen. Så EUs Östersjöstrategi är ingenting extra, utan det är en integrerad del för att stödja genomförandet av de regionala utvecklingsplanerna, stödja genomförandet av de nationella utvecklingsplanerna. Och vi levererar ju då upp då till de här övergripande strategierna. Så hur kan då en myndighet och organisation använda strategin? Hur tänker man kring detta? Ja,
Man jobbar ju då ofta med att koppla upp sig mot de här samarbetsplattformarna, samverkansplattformarna, för erfarenhetsutbyte, för gemensam utveckling av nya metoder och policies. Man blir alltså medlem och sitter under det där bordet som vi såg illustrerat tidigare. Man kan då också se det här som en kunskapsbank inom ett aktuellt tematiskt område. Man kanske inte är aktivt med i och sitter runt bordet, men man följer det här som medlem. Man är med på seminarier, olika aktiviteter. Man får del av den här gemensamma kunskapen. Man ser det oftast också som en hjälp för att hitta samarbetspartner för nya projekt. Man ser det också för att få hjälp med att hitta olika finansiering. Ni känner ju till, ofta är man expert på kanske ESF och har framförallt finansiering i ESF. Man vet väldigt lite om Erasmus Plus, man vet ingenting om regionalfonden. Här är det ju väldigt bra i de här flaggskeppen, för man får ju då den här kunskapen som vi jobbar då med många olika former av finansiering och kunskap om väldigt många olika möjligheter. Och det är också uppskattat av myndigheter och organisationer. Och sen är det ju då för policypåverkan. Man vill kunna nå ut på lokal nivå kanske. Man vill nå till regional nivå, nationell nivå eller EU-nivå. För de här flaggskeppen levererar ju på olika nivåer. De levererar ju bara på en, beroende på vilken tematik man har. Ja, sammanfattningsvis. Makroregionala strategier ska ses som redskap för att främja långsiktigt samarbete baserat på tvärsektoriell, transnationell flernivåsamverkan. Det är den här korta meningen som egentligen sammanfattar vad de här strategierna handlar om. Makroregionala strategier är i ständig utveckling. Det här är ju hela idén med det här, att vi utvecklar och testar nya sätt att arbeta, nya samarbetsformer, nya aktörer som engageras och också, ska jag säga, nya finansiella program som utmanas. För det är klart att det här är ju inga traditionella projekt, utan det här är ju så att man jobbar mycket mer långsiktigt. Men vi ska använda finansiering, vi har fått det med oss i bagaget när de här strategierna utvecklades, så att vi ska använda till exempel ESF och ESF Plus. Men det är klart att när vi nu inte är så enkla att förstå som ett enskilt projekt, så behöver vi ha en nära dialog med er, och därför sådana här möten också är viktiga att träffas och diskutera. Och med både er och aktörer som använder ESF Plus och se hur kan vi samverka. Det finns ingen handbok eller facit. Man har policysamordnare som man alltid kan vända sig till. Man har nationella koordinatorer som man kan vända sig till. Och självklart även styrgruppsmedlemmar. Men ni som väljer att arbeta tillsammans med oss, ni får vara med i det här utvecklingsarbetet. I det här laboratoriet där vi testar och utvecklar samarbetsformer, och det är vårt erbjudande. Och syftet med det här då, det är ju att få ett närmare samarbete i Europa inom EU och med nära grannländer. Vi har ju också sett att vi samarbetar även med våra grannländer, som jag nämnde Island inledningsvis, men även Norge, där vi drar nytta av vår gemensamma kunskap. Kunskap som gör att vi tillsammans kan utveckla bättre lösningar på komplexa samhällsutmaningar, alternativt öka förmågan att ta vara på våra möjligheter gemensamt. Makroregionala strategier arbetar med konkreta utmaningar, lokalt, regionalt, nationellt samt transnationellt. Det är alltså inget abstrakt samarbete och samarbetsstrukturer som vi arbetar med, utan det är väldigt vardagliga saker som kan handla om att motverka tidiga skolan och arbeta med de utmaningar som är förknippade med den demografiska utvecklingen. Arbeta med att använda vår forskningsinfrastruktur mer effektivt. Eller att jobba med integration av flyktingar och hitta bra lösningar för det. För att nämna de områden som vi arbetar med inom PR-education. Och det slutgiltiga målet som vi kommer säkert förhoppningsvis att nå fram till, det är ju att det transnationella samarbetet ska integreras horisontellt i alla myndigheter och organisationers vardagliga arbete. Alltså i den strategiska utvecklingen så ska man tänka in det transnationella som helt naturligt. Ingenting som man ska behöva söka projektmedel för i framtiden, utan man ska tänka, ska jag jobba med att motverka tidiga skolavhopp i min kommun till exempel, så är det klart att jag ska dra nytta av att vi är medlemmar i EU, att vi har nära grannländer som har kompetenser för att gemensamt hitta fram till bra lösningar.
Tack så jättemycket för uppmärksamheten och välkomna att höra av er. Ni kommer att få kontaktinformation till mig efter det här mötet. Adjö. Hej.